Det vet jag med, men vad gör jag till dess? Jag kan inte bo på pilgrimshemmet. Det är omöjligt sådär, Anna. Det går inte. Jag kan inte bo bland missbrukare. Det är en katastrof. Det här är en film om våran Anki och hennes liv just nu, sommaren 2011. En film ska ha ett namn och jag kallar den här Alla barn borde få åka karusell. Missbruk, utanförskap, förnedring, det hårda livet på bänkarna. Om det kan Anki allt. Drömmen, det är ett nyktert liv, en egen bostad. Filmen kan börja. Nu är vi hemma hos mig. I min träningslägenhet i Älvsjö. Där jag idag har bott i 2 månader. Mm. På dagen. Mm. Ja. Och närmast kom du då ifrån? Lönn och stödboende på Östermalm. Där jag bodde i 9 månader. Mm. Som var väldigt bra boende. Som jag fortfarande har kontakt med. Mm. Jaha. Hur är det med din stabilitet? Ja, den är stabil. Men jag har mina små sug senast igår. Så tänkte jag, jag kanske kan dricka några öl, men jag spelar fram filmen och konsekvenslistan. Hur då, berätta? Ja, vad det blir. Det blir ju inte bara öl, det blir amfetamin, hasch och heroin och hela paketet. Mm. Ja. Så jag tog en antibus igår. Det här att du spelar upp filmen och tittar på filmens slut då? Ja. Det är något nytt jag börjar med. Ja. Ja. Vad har du fått de idéerna ifrån då? Ja, jag vill ju leva nykter och drogfri. Mm. Och nu, det är bara 2 veckor kvar till min årsdag. Mm. Hur länge sedan är det du var nykter och drogfri ett år? 2003. Sommaren 2003 är det. Då hade du en lång period. Då hade jag 6 års nykterhet. Mm. Och sen 7 års snurr igen. 7 års återfall. Vad har hänt med Anki som gör att du nu känns så mycket bättre? Jag tror jag har kunnat varva ner och ta det lugnt och ta en sak i taget den här gången. Verkligen skynda långsamt. Mm. Något annat? Att jag inte ska stressa in och börja tokjobba igen. Jag tänkte ta kontakt med Allhelgonakyrkan och Konviktus och lite volontärarbete några timmar per dag. Mm. Mm. Det där med att planera känns lite nytt också. Ja. Mm. Jag bestämde att den här sommaren ska jag ha i lugn och ro i min nya lägenhet här och sen ta tag i volontärarbetet i hösten. Och så blir det med. Är det någon skillnad på hur du har blivit... Vilken service du har fått ifrån SOS i Sollentuna den här gången jämfört med tidigare? Ja, det betyder skillnad. Jag känner det. Hon var lite konstig i början, Anna här som jag har. Hon sa det när jag skulle flytta till Lönnen. Nu kommer det här med, Bosse. Vi kan inte bjuda dig på ett återfall till. Hon sa så. Mm, hon sa det. Ja, du var med. Ja. Men du, har du viss förståelse för att SOS då... Du hade erfarenheten av att du hade varit på Lönnen och där hade du tagit återfall. Ja, men jag tog inget återfall på Lönnen. Nej. Nej, det är skillnad. Men det var under tiden du var där, ja, i alla fall. Ja, precis. Ja, dit kom du i alla fall. Jag kom tillbaka. Ja, du kom tillbaka. Förra sommaren, alltså sommaren 2010, var ju en eländig period. Så nästa grej, det är alltså SOS på tisdag. Ja, klockan 10. Ja. Mm. Vad ska vi ha förhoppningar inför det mötet då? Ja, att jag får flytta till Lönnen igen. Ja. Ja. Det ville du så väldigt gärna. Ja. Kommer du ihåg det vi pratade om det? Ja, det var därför jag var kvar på Åkerbo så länge, för att jag skulle kunna komma till Lönnen. Just det. Men jag har panikångest och super till efter en vecka där. Mm. Men för det
Det verkar som de inte tror på att man ska klara det en gång till. Vilka då? Sos. Ja, Anna nu. Jag klarade det en gång till. Det gick inte så bra. Nej. Men du vill dit. Ja. Och du tror att det... Ja, det är klart du tror att det ska funka. Ja. De erbjuder mig bara boende nu där man får droga och vara på fyllan. Och det klarar inte jag av. Du och han förstår varandra lite mer än vad andra gör. Är det någon skillnad på ditt umgänge, dina vänner? Ja, det kan jag säga. Jag går mycket på A-möten, D-möten och C-möten. Mm. 3 dagar i veckan går jag på möten nu. Mm. Och det får inte jag sluta med den gången. Det gjorde jag förra gången. Mm. Det betyder mycket för mig. Och sen har jag ju musketörerna i Sollentuna. Mm. Musketörerna i Sollentuna, ja. Ett initiativ från bänkarnas, husvagnarnas och de ensammas värdar som våra folkvalda snabbt förstod möjligheterna med. Jag är jättenyfiken. Det ska bli väldigt roligt. Maria Bergström, för ett par år sedan ordförande i socialnämnden. Hon var en tidig besökare. Jag har väldigt stora förväntningar på detta, som jag förstår är en fantastisk verksamhet. Mina ögon, glasögon immar här. Och när kommunalrådet Lennart Gabrielsson tog över ordförandeskapet i socialnämnden efter valet, ja, då fortsatte och växte intresset, inte minst hos Kerstin Lidman, kommunens socialchef. Efter förebild och hjälp från musketörerna i Rågsved startade Sollentunaföreningen vintern 2009-2010. Hos musketörerna finns kamratskap och stöd. Man äter tillsammans och umgås, och ett program med olika aktiviteter utvecklas just nu. Här finns en och annan förebild också. Kamrater som har hittat vägen till nykterheten. Hur förtvivlad och hopplös situationen än verkade. Så det är mycket som har hänt den här gången som inte... När jag var drogfri där i 6 år, kan jag väl säga, visserligen var jag drogfri i 6 år, men det var ingen bra nykterhet. Det har hänt något annat också. Jag kommer ihåg att du då ofta sa aldrig Sollentuna. Där ska jag aldrig bo. Nu planerar du lite igen för att... Återgå. Och du är rätt ofta i Sollentuna. Ja. Men jag känner ingen rädsla att åka dit längre. Men i början gjorde jag det. Jag kommer ihåg när du hämtade mig på bilen 3 dagar i veckan för att köra mig dit. Och lämna prover. Mm. Och sen en annan sak. Jag skulle börja med ADHD-medicin här i augusti. Just det. Mm. Du fick din diagnos till sist. Ja. Mm. Hur känner du inför det då? Jo, jag är villig att prova och se om det kan bli något förbättring. För jag har en sån inre stress och kaos i huvudet, tycker jag. Kan du beskriva det här som du kallar för kaos i huvudet? Ja, jag tror det har mycket både missbruk och tidigare missbruk att göra. Och en hjärnblödning som jag hade för ett par år sedan. Mm. Och så här, inre oron, det kallar jag för kaos. Ja. Och inre oro har du väl haft ganska många ganska år. Länge. Ja, men nu är det konstaterat ADHD och jag ska få börja med medicin i augusti. Äntligen. Mm. Och ettårsdagen... 5 augusti på min födelsedag. 5 augusti. 2 veckor idag. Ja, det ska vi fira. Ja. Tårta. Ja. Anki behöver stöd, och det får hon också av ett proffsigt och engagerat team på Sollentunas socialkontor. Nu håller Anki Sjöberg kursen och behöver kanske inga goda råd, men hon får ett par i alla fall. Sitt i båten, Anki. Håll i hatten. Och glöm inte att åka lite karusell då och då.